Hyvät matkustajat, tämä on Z-juna Helsinkiin. Pysähdyspaikkamme ovat Henna, Mäntsälä, Haarajoki, Kerava, Tikkurila ja Pasila. Hyvää matkaa! Bästa passagerare, det här är Z-tåget till Helsingfors. Vi stannar i Henna, Mäntsälä, Haarajoki, Kärvo, Dickursby och Böle. Trevlig resa. Henna, Mäntsälä, Haarajoki. Seuraavina Kerava ja Tikkurila. Vi stannar följande gång i Kärvo och Dickursby. Keravalta lähijunat väliasemille lähtevät raiteelta 5. Lähijunat Riihimäen suuntaan lähtevät raiteelta 4. Från Kärvo avgår närtågen till de mellanliggande stationerna från spår 5. Närtågen mot Riihimäki avgår från spår 4. HSL-lipulla matkustava, huomioithan, että tämä on viimeinen asema ennen C-vyöhykettä. Passagerare med HRT-biljett, vänligen observera att det här är den sista stationen före zon C. Passengers traveling with an HSL ticket, please note this is the last station before travel zone C. Seuraavina Tikkurila ja Pasila. Vi stannar följande gång i Dickursby och Böle. Tikkurilasta lähijunat väliasemille lähtevät raiteelta 6 ja lähijunat lentoasemalle lähtevät raiteelta 4. Från Dickursby avgår närtågen till de mellanliggande stationerna från spår 6 och närtågen till flygplatsen avgår från spår 4. HSL-lipulla matkustava, huomioithan, että tämä on viimeinen asema ennen A-vyöhykettä. Passagerare med HRT-biljett, vänligen observera att det här är den sista stationen före zon A. Passengers traveling with an HSL ticket, please note this is the last station before travel zone A. Pasila, Böle. Hyvät matkustajat, ratatöistä johtuen Pasilan asemalla on junien lähtöraiteissa muutoksia. Huomioithan myös, että Pasilan uuden aseman avauduttua kulkureitteihin sekä raidenumerointiin on tullut muutoksia. Seuraathan opasteita. Bästa passagerare, på grund av banarbeten vid Böle station förekommer det ändringar i tågens avgångsspår. Observera även att det blivit ändringar i gångrutterna och spårnumreringen efter att Böles nya station öppnade. Vänligen följ skyltningen. Dear passengers, due to track work, there are changes to departure tracks at Pasila station. Note also that as the new Pasila station has opened, passenger routes and track numbers have changed. Please follow the signs. Saavumme Helsingin päärautatieasemalle. Vi anländer till Helsingfors centralstation.